allihopa! Tja! Välkomna tillbaka till en ny vlogg här på vår kanal. Idag är det dags att hoppa lite igen. Ja, det är det. Och vet vi vad vi ska hoppa då? Nej, såklart inte. Ni som har sett vår förra vlogg, ni vet ju vårt struggle med det där. Och Pebban får ju fortfarande inte hoppa så svåra grejer. Det är klart att vi kan hoppa kanske ja, men lite högre och lite mer idag. Men det blir liksom inga lite tuffare serier eller något sånt där. Nej, och sen så får vi se lite. Vi ska åka till ridhuset för det. Alltså det går ju inte att rida i vår paddock nu på Winterallworlds. När det är sånt skitväder. Så att vi får se lite hur det verkar i ridhuset också. Och hur mycket plats vi har. Ja, precis. Så det får, vi tar det lite som det kommer. Mm. Det ska bli roligt. Jag är så taggad på att komma igång med hoppningen nu igen. Ja, men jag med. Jag behöver verkligen komma igång. Och, ja, men ni vet ju hur det är. Både du och jag är ju i grund och botten lite hoppredda. Mm. Kanske framförallt jag. Mm. Och då behöver man ju underhålla det där för att det inte blir så himla dead. Det behöver man göra. Mm. Så nu tar vi och kör igång den här dagen. Dags att hämta de små liven och vi har ju en grej som vi behöver påminna er om. Just det, och det är när ni kan träffa oss på Göteborg Horse Show. Mm. Och vi har skrivit exakt information i den här beskrivningen till det här filmklippet. Men det är på lördag klockan 1 och på söndag klockan 11. Exakt, och på lördag är det Josefin Sadlars monter och på söndag i T-Max monter och det är ju på Eurohorse-mässan. Mm. Och vi är på plats fredag till söndag, men det är bara på lördag och söndag som vi kommer att ha träffar. Så vill ni garanterat träffa oss så är det de här tiderna som gäller helt enkelt. Ja, men ser ni oss får ni givetvis säga hej och ta bilder och så ändå. Ja, exakt. Ja. Ha, men ska vi gå och hämta hästarna då? Det gör vi. Dags att hämta fokus, men Tage ser lite gottesugen ut. Vill han godis? Oj. Varsågod. Och nu kommer fokus också. Men jag ska rida fokusgubben. Hallå. Du är jättesmutsig. Godis. Hej, puss, puss, puss. Puss, puss. Nu slåss de om min uppmärksamhet här. Ja. Ni är så goa. Va? Nu kommer den tredje killen också. Ha, ska vi gå in då Fokus? Vi kör i ordning dig. Mm. Okej, fortsätt så jag kan stänga. Tackar. Oj. Och nu håller jag på och sätter fast ett par tyglar på Pebbans hopptrans. För det är det här som vi har haft när vi har tumkört henne. Ja men nu när hon har rehabiliterats. Men nu är det dags att det ska få tillbaka sitt, vad säger man, sin forna glans. Ja, jag kommer inte på exakt vad man säger. Men nu ska det uppfylla sitt rätta syfte i alla fall. Och hon kommer inte ha någon nosklimma idag. För den är inlämnad hos vår kompis Gabriella som ska fixa den. Anna har köpt ett dressyrtjänst till Fokus. Och det ska du fixa nosklimman på också va? Kommer jag in här? Ja, som lite tomte. Ja men precis, det är ju en sån här liten snokrymsfäste. Och ja. Sen så är det ju pullback på det. Just det, och du vill ha en vanlig. Ja, så att Gabriella ska fixa det. Hon gjorde ju det även med mitt förra trends. Så Pebbans trends, det kommer se ut så här sen. Liksom som Bellas trends. De har ju samma trends, bara det att vi har inte tagit bort den här lilla grejen än på Pebbans trends. Så det är det Gabriella ska göra på mitt trends. Ja men precis. Och det är lite kul för jag har fått ganska många kommentarer om det här trendset som Fokus har gjort sönder. Du kan lämna in det och du kan lämna in det och du kan lämna in det. Ja, alltså vi brukar väldigt ofta lämna in våra saker när de går sönder. Mm. Men grejen är att alltså, det här trendset det blev helt uttöjt i en sån här rem. Mm. Och ja, man kan säkert typ klippa av den här remmen och ersätta den och sånt. Men jag kände lite att enough is enough. Ja. Nu har jag ändå sparat de delarna som är hela. Mm. Och jag har ändå unnat mig ny trends. Det är inte så att vi är ju inte sådana som vi köper nytt för jämnan hela tiden. Nej, och du har ju dessutom köpt ett begagnat trends av en kompis. Ja, eller det var ju nytt. Ja, men för hon hade använt det. Men jag har ändå köpt av en kompis liksom. Exakt. Så skönt att ha det gjort. Mm. Nu ska vi göra i ordning hästarna och jag är så taggad på att hoppa. Ja, men jag känner mig också taggad. Bra! Ja, bra Anna.
Ecclightens batteri tog slut, så då har jag tagit liksom the second best alternative, och det är vår värmeplatta som jag har satt på hennes rygg. Hon har ju sin skada ungefär här mitten på ryggen, så jag brukar ju allra helst vill jag ha på Ecclighten, men nu så var batteriet slut så den är på laddning, och då blir det värmeplatta istället så att hon ändå får någonting på ryggen. Och den här är ifrån Boirer tror jag det heter. Bra att ha i stallet tycker jag, för det är trevligt att ha så här på vintern om man vill värma upp muskler lite innan ridpass. Det vet jag att vår ekiterapeut rekommenderar till exempel. Sen är det också väldigt trevligt att ha olika LED-ljusmaskiner, men det finns ju ett gäng olika att välja på, och jag vet inte vilken som är mest prisvärd just nu. Vi har ju Ecclight som sagt, men jag tror inte att det säljs i Sverige längre för priserna har gått upp så mycket. Så jag får ju ganska ofta frågan vart vi har köpt vårt Ecclight, men det bästa är nog att googla på LED-ljushäst eller LED-maskinhäst, rött ljushäst, infrarött ljushäst. Det finns ju ett gäng olika alternativ, så kan man nog hitta det som passar den bäst. Men jag tycker att det funkar jättebra i alla fall. Och veterinärerna, de är också väldigt så här att skadorna har läkt snabbare än vad de har trott och sådär. Så jag tror ju väldigt mycket på ljusterapi. Det vet ju Anna om. Anna har ju en egen liten Emmas ljushistoria att berätta. Ja, men det kan man säga, för jag har varit och röntgat mina bröst, för jag har upptäckt en liten knöl i mitt ena bröst, gjorde jag. Ja, men det var strax innan jul tror jag. Så då fick jag tid förra veckan att göra det, och det var ingen fara alls, det såg jättebra ut. Men då skulle jag skicka till Emma att det var lugnt, så då skrev jag grönt ljus på tuttarna, skrev jag. Emma? Ja. Ja. Och då skickade hon tillbaka, fick du det? Och jag bara, nej, alltså inget grönt, alltså de är bra. Det var ingen fara med dem. Hon bara, ja, jag trodde du blev behandlad med grönt ljus. Ja, jag blev, det är ett bevis på hur into jag är olika sorters ljusbehandlingar kanske. Men finns det grönt ljus också? Ja. Ja, det finns det. Ja, det gör det, så jag tänkte att det kanske var något specialgrej de hade på sjukhuset. Bara, du har en pyttelite cancertumör, för den dödar vi med grönt ljus eller vadå? Nej, jag vet inte vad jag trodde. Jag tog upp en grej med Emma häromdagen, och det är att jag saknar verkligen hur lätt det var för mig att fokus och hoppa förr i tiden. Och med förr i tiden så menar jag kanske ett par år sedan, eller nej, tre år sedan kanske. Men det var väl typ 2021-2022, eller? Ja. Jag vet att du visade film till mig i alla fall. Ja, och när var den ifrån? Det kommer jag inte ens ihåg. Nej, men det är ett par år sedan, ja, i alla fall. Exakt, och det var ju, alltså det var ju under den perioden jag tränade som absolut mest. Jag tränade hoppning varannan vecka. Jag tränade också mental träning för Anna. Mm. Och grejen att jag har ju tappat lite det där nu när jag inte har inbokade träningar. Mm. Både i hoppning och mental träning. Mm. Så jag sa till henne att jag måste verkligen börja och mentalträna fokus mer. Och på egen hand alltså. Ja, alltså du skickade ju en film till mig när du och fokus hoppar. Och bara, jag saknade, det kändes så här lätt. För du har ju klagat lite på ja, men hur det har känts typ när du har hoppat senast. Och då sa jag, men Anna, det är inte så konstigt. För det här är från den tiden som du både mentaltränade och hopptränade regelbundet. Ja. Jag menar, nu har du inte hoppat på typ hela vintern. Det är inte konstigt att det inte går lika lätt. Nej. Så hade det varit för Peder Fredriksson om han inte hade hoppat på hela vintern. Nej, det hade det absolut inte varit. Han hade bara... Men jag jämför mig absolut inte med ett proffs heller. Jag får ju bara jämföra med mig själv. Mm. Och jag tror också att jag måste på något, för jag kände lite det när jag hade dressyr häromdagen också. Mm. Att jag har lite av en mental spärr som gärna kommer ibland. Att såhär, oj nu känns det svårt. Och så vet man när man ska styra in på en skänkel, vilken är det som vi tragglar mest med just nu. Mm. Då vet jag såhär, det här är svårt, det här är svårt. Så då hörde du att jag sa det där igen. Mm. Lätt som en fjäder, lätt som en fjäder. Men jag tror ju mycket på det här med tanke... sätt. Ja. Så jag ska försöka få in lite det tankesättet idag med. Mm, det är bra. Och vi har sagt att vi ska byta häst nästa vecka också. Mm. Så att jag ska rida fokus och du Pebban. Ja, i dressyr alltså. I dressyr, ja, precis. För du sa att du måste rida honom någon gång nästa vecka, Emma. För att, ja, men du är ju lite trött på att det inte går så lätt. Ja. Sidorna så att säga. Men sån har ju han alltid varit, och det har ju blivit mycket bättre. Jo. Men du fattar ju inte att det har blivit bättre. Det är det som är problemet. Ja, men det är ju så svårt. Upplever inte ni också det? Kanske framförallt ni som har egen häst och rider den varje dag. Det känns som att har man svårt för någonting eller problem med någonting, så är det svårt att
se klart ibland. Mm. För att man kämpar så mycket med det och då är det väldigt svårt att se utvecklingen så. Exakt, det är det som har blivit din mentala spärr det senaste. Mm. Så det är något jag helt klart måste, jag måste skriva upp vad jag behöver jobba på. Jag försöker få Anna att komma ur den här nu. Ja, mm. Jag har en liten mental svacka kan man säga. Ja, det har du. Nej, har man inte det känns det som. Ja, men just nu är det nog lite mer än vad det har varit. Ja. Då har vi kommit upp på hästarna. Emma skrittar med Pebban för fulla muggar. Gud, det ser så annorlunda ut när hon inte har nosgrimma. Men så är det. Där ligger en enskild liten bom som jag och Fokus kan värma upp på. Det får ju såklart Emma och Pebban göra också. Ett blockhinder på medellinjen. Det blåa hindret här, räcket, till det orangea här är relaterat avstånd på 21 meter. Och sen så har vi, jag sa till Emma, det blir typ en liten trippelbar här. Snett igenom, men det är ju en oxer fast med en bom framför. Så det är det vi ska skutta över idag. Känns det bra, gubben? Ja, jag tror han approves. Jättefint.
Då var hästarna inne. Ja, alltså det var så roligt idag. Jättekul. Jag är verkligen överlycklig över att min tjej börjar komma igång igen. Och hon känns så fin, hon känns precis som vanligt, pigg och glad. Hon var ju ganska så stark idag och ganska så liksom pigg och sådär. Men ändå att jag känner att jag har kontroll, det känns inte hysteriskt på något vis, utan ja, men det kändes bra. Ja, men jag menar, jag tyckte det var skönt att du, det känns inte som du strävar efter någon form av perfektion. Nej. Men det ser ändå väldigt, väldigt bra ut. Ja, men tack. Ja. Och nu är du också väldigt nöjd. Jag är svinnöjd idag. Ja. Alltså jag tycker att jag kom efter i ett språng. Men annars så, jag tycker jag har ridit så korrekt hela tiden. Det som har varit mina tre fokusämnen idag egentligen. Det är så kul att säga fokus till fokus. Men det är att styra med benen. Mm. Alltså inte hålla på och fippla med handen. För jag blir lätt så, när han är svår att svänga. Så ska jag hålla på och fippla med handen. Så jag styrde med mina skänklar. Sket fullständigt i vad han hade för galopp. Alltså gärna rätt galopp då, men om han sprang långsamt eller snabbt, fick han göra det. Då fick han göra det. Men det är lite som man får göra med honom. Och min tredje, nu kommer jag av mig. Styra med skänken, låt han ha sin galopp. Ja, och inte tänka så jäkla mycket. Nej, utan bara så här, go with the flow. Ja. Det löser sig. Det är alldeles utmärkt. Ja. Kul, nu ska vi åka hem med de små liven. Ja, så de får lite mat. Mm. Men det var det. Tago och Bella, de vilar ju idag. Ja, det gör de. Så de har det gött. Och vi har haft en väldigt härlig dag istället, får jag säga. Jag sa det till tittarna förut. Att man blir ju liksom så här, att man vill så här, sjunga och dansa och så när det har gått bra. Exakt. Och när det har gått dåligt så vill man helst bara ligga i soffan och äta choklad och gråta typ. Alltså, det är ju bara så. Vi är sådana idag. Ja, men det är ju livet med häst. Mm. Så är det helt enkelt. Mm. Och glöm inte bort att ni kan träffa oss på lördag blir det. Och söndag på GHS. Och vi skriver upp tiderna och platserna i beskrivningen till det här klippet. Ja, det vore så kul att träffa så många som möjligt av er ju. Ja, jätteroligt. Och i beskrivningen finns också all information ni behöver om oss. Så syns vi igen på lördag. Det gör vi. Film. Så kul. Hej då!